det är någonting gulligt med kvinnor på gränsen till nervsammanbrott. Alltså, Gunilla är faktiskt jättebra. Nu vill jag veta. Folk kommer med en massa antydningar. Jag vet inte vad jag ska tro. Vi är redan rätt ute där. Jag och Jonas har det bättre nu än innan, om du vill veta det. Ja, vad bra då. I sängen också, eller? Det känns ju jobbigt att du har mer erfarenhet än vad jag har. Alltså, lyssna på mig. Alltså, jag har aldrig känt så här. Plötsligt så förstår jag vad det betyder för mig. Det är från klubben, vill du ta det? Ja, vem är det? Det är Milla. Väntar vi inte längre. Men Gunilla brukar ju vara i tid. Ska vi inte ge henne några minuter? Anders, du får ta ronden om hon inte kommer i tid. Ja, men jag kan ju gå och ringa. Nej, nu börjar vi. Det har kommit påminnelse från sjukhusstyrelsen angående parkeringen. Igen. Alla måste från och med månadsskiftet inhandla speciella personalkort som ska fästas synligt på framrutan. Annars blir det böter. Ja. Det var faktiskt allt för idag. Några frågor? Ja, den som undrar om jämställdhetsseminariet så får ge sig till tåls. Det kommer mer information senare. Allt för idag, klart slut. Göran, det kan faktiskt ha hänt henne något. Jag är inte det minsta orolig. Hon har all anledning att hålla sig härifrån. Vad menar du med det? Hon har betett sig väldigt underligt på sista tiden. Och så detta om rapporteringen om mig. Men det finns väl inga bevis för att det är Gunilla? Hon valde att vara anonym. Det säger en hel del om en människa. Att inte kunna stå för sina handlingar.